firar 50 år som maskinhandlare idag. Hur känns det? Det känns mycket bra faktiskt. Det har ju varit en lång väg. Men det har ju varit mycket positiva saker också med i bilden. Du har sålt traktorer sedan mitten av 80-talet och bytt märke några gånger nu också. Senaste bytet här till Klas-traktorerna. Hur ser framtiden ut och har du något att berätta om hur det har varit så här långt? Ja, jag tycker att det här med Klas är ju en stark kandidat idag. Och vi tror på detta i framtiden nu att det kommer till att öka. Som det är idag med de här skiftningen på agenturerna så är det ingen vinnare på detta. Det är ju bara förlorare. Och i och med Klas har kommit in som är en stark, ska man säga, stark leverantör av maskiner. Så tror jag på detta. Nu lämnar du över verksamheten här till Swish Agro under detta året. Och, vad ska du själv göra framöver? Jag ska faktiskt fiska lax imorgon och cykla, för det är min stora hobby som jag inte har haft tid till att göra riktigt.